Hej och välkomna till Sundhult. Vänta lite. Ska bara stänga av det här. Det är det här jag tänkte prata om lite idag förresten. Hela tiden när jag går på gården och jobbar och pysslar så har jag ofta någonting i lurarna. Och idag tänkte jag prata om ljudböcker. Och så någon gång kommer jag fortsätta att prata om podcast också. Men idag pratar jag om ljudböcker, så vill du hänga med på det? Så hörs vi efter introt. Ja, lurarna åker ju på mest hela tiden här i Sundhult. Och det är ofta något slags ljud i dem. Idag tänkte jag prata lite om ljudböcker, men det kan också vara podcast, eller det är ganska ofta podcast i dem också. Eller så kan det vara föredrag eller annat ifrån YouTube. Jag har ett YouTube premiumkonto, vilket gör att man kan lyssna på det som finns, de här videoklippen som finns på YouTube, utan att ha skärmen igång. Det blir liksom som att lyssna på en podcast eller en ljudbok. Men ljudböcker tänkte jag prata om. Jag lägger ner dem. Jo, ljudböcker. Jag har lyssnat på en hel del böcker. Jag tänkte ta och tipsa om några böcker som jag tycker har varit extra bra av de ljudböckerna jag har lyssnat på. Jag gjorde en snabb sammanställning på de böckerna jag läst de senaste 5 åren och kom fram till att det var 46-47 böcker om året som jag har lyssnat på i lurarna då. Några böcker jag har lyssnat på flera gånger. Ibland för att de är så himla bra. Andra gånger så har det varit att man kanske har lärt eller hört något annat. Så tänker man, hur var det nu i den där boken? Håller det resonemanget som eller den tesen som drevs i den boken jag har lyssnat på? Så då har jag lyssnat om på böcker. När jag lyssnar på böckerna så handlar jag böckerna ofta via Apple Books. Eller så lyssnar jag via en online-tjänst som exempelvis Storytel. Jag har köpt böcker från andra ställen också, till exempel Audible har jag haft konto på ett tag. Jag har köpt via Adlibris och Bokus ljudboktjänster också. Men oftast så är det via iTunes då, eller Apple Books eller via Storytel som jag lyssnar på böckerna. Om jag ska komma med några bra tips utav de 230 plus böcker som du snart kommer få se. Lite blandad kompott. Just nu lyssnar jag på en jättebra bok som heter Teaming with Microbes som Jeff Löwenfeld har skrivit. En bok som jag började läsa detta året, så du kommer inte att se den i listan. Men den är suveränt bra. Det är en teologi som handlar dels om mikrober, och sen så har han en om näringen i marken, och sen så har han en om svampen i marken. Och den första boken har varit fenomenalt bra hittills, så den kommer jag att lyssna på ett par gånger. Men om jag tittar här då i min lista, så har vi till exempel The Seventh Sense av Joshua Cooper Raymond, som är en spännande bok som handlar om vilken inställning man har, kan man säga. Otto Scharmer har skrivit en bok som heter Theory U. Jag gick en distansutbildning på MIT för honom, där man titta på ett ledarskap för framtiden. En oerhört intressant kurs, och detta var kurslitteraturen till den också. Delivering Happiness har jag skrivit upp här med Tony Shea, som nyligen gick bort efter en brand i ett hus. Han grundade det som heter Zappos, vars huvudbusiness är egentligen att driva en kundtjänst. Och där kundtjänstsamtalen får plus om de håller på länge, och då på ett sådant sätt så att kunderna är nöjda. Jag tror rekordet ligger på 8,5 timmar i ett kundsupportsamtal där. Jättespännande bok om hur man kan driva affären genom en bra kundsupport. Boken som Ashley Vance har skrivit om Elon Musk, den lyssnade jag på, det måste nästan ha varit 4-5 år sedan. När den kom ut så var det precis, när man lyssnade på den boken så var det bara några månader innan det sista hade hänt i sättet som Elon Musk driver och bygger företag. Sedan vet jag att många på den här kanalen är ju intresserad av lite jordbruk, lantbruk, småskalighet och sådana saker.
Då har jag några böcker där också som jag tänkte rekommendera. Gabe Browns Dirt to Soil, som handlar om hur han ställde om sin gård från att vara en konventionell gård till att vara den regenerativa sorten, då, den modellen. Growing a Revolution av David Montgomery ger dig kanske mer en resa om varför det är bra med regenerativt och vad som händer i marken i lite större bild, där man får följa med David Montgomerys resa ifrån att han är egentligen geolog men har dykt ner det här ämnet med regenerativt, och hur han har lärt sig mer och mer, där hans fru har varit delaktig genom att börja odla i trädgården, och de har sett skillnad även där. Usch, nu blåser det in snö här på mig också. Men det är några böcker som jag tycker är väldigt intressanta att lyssna på. Och sen så tänkte jag ge här nu, lite snabbt, så tänkte jag rulla förbi sidorna på ett antal böcker, de flesta av de böckerna jag har läst de senaste 5 åren. Ja, det var ett antal böcker där. Jag tänkte att ni kan ju stanna och pausa om ni vill fånga upp en bok och en titel eller så. Den som var uppmärksam såg ju att boken med Seth Godin, Lynchpin, var med 4 gånger. Jag vet inte hur många gånger jag har lyssnat på den boken. Den boken ställer verkligen om tanken i huvudet, så att man börjar tänka på ett nytt sätt och se möjligheter snarare än problem. Och mycket vad vi behöver förändra i världen och samhället för framtiden. Så den boken måste jag verkligen rekommendera. Jag tror jag har lyssnat på den 8-10 gånger. Jag försöker att lyssna på den en gång om året. Den är så pass bra. Överhuvudtaget så är de böckerna som Seth Godin har skrivit jättebra. Den senaste kom här i november och heter The Practice. Och handlar om att få ut saker, få ut kreativt arbete. Sedan så har vi Simon Sinek som är jätteintressant att lyssna också, med ledaregenskaper och sådana saker. Så, ja, det finns så många bra böcker att lyssna på. Och när man ändå går och jobbar på gården, så tycker jag det är fantastiskt bra att försöka utveckla sig, ställa om i tanken och bli en bättre människa i många olika perspektiv. Och det hjälper böckerna verkligen mig. Och det gör också podcast, men det får bli ett speciellt avsnitt om det. Och det gör de föredragen och så också som jag lyssnar på från YouTube, som jag har i lurarna då när jag går här också. Har du något tips på en bok jag borde läsa, så skriv gärna det i kommentaren, så jag kan skaffa de böckerna och lyssna vidare. Man behöver alltid utvecklas, och då är det jätteintressant att få inspel från andra synvinklar, som din synvinkel. Du har säkert läst eller hört talas om en bok som du gärna vill rekommendera. Ja, nu tar jag på mig lurarna igen, för det är dags att ge kvigorna hö. Men till nästa gång så säger vi hej hej från Sundhult.